Lektion 1. Unika upplevelser. Otrolig stad. Ja, det måste ha varit en unik upplevelse. Det var det verkligen. Arkitekturen och kulturen liknade inte allt jag har sett. Något mer värt att nämna om ditt besök? Ja, det lokala köket var en höjdpunkt. Jag provade några fantastiska rätter. Det låter läckert. Mat är en så viktig del av resor. Absolut. Det ger dig en smak av den lokala kulturen. Träffade du några intressanta människor när du var där? Ja, jag fick några fantastiska vänner som visade mig runt. Det är underbart. Sådana förbindelser gör resor minnesvärda. Lektion 2. Glada stunder. Det var jättekul. Många människor började stirra på oss och undrade varför vi var så glada. Det låter som en glad upplevelse. Vad gjorde du? Vi bara dansade i parken, kände oss sorglösa och levande. Jag kan tänka mig. Att sprida lycka på det sättet kan förgylla någons dag. Exakt. Vi brydde oss inte om åskådarna, vi bara njöt av stunden. Det är andan. Ibland måste man bara släppa loss och ha kul. Ja. Det påminde mig om vikten av att omfamna glädje i vardagen. Jag håller helt med. Dessa spontana ögonblick är ofta de mest minnesvärda. Låt oss planera fler roliga utflykter som det. Jag skulle älska att skapa fler minnen. Lektion 3. Spännande resor. Hur är det med dig? Har du varit på några spännande resor på sistone? Ja, faktiskt. Jag har precis kommit tillbaka från en weekendresa till bergen. Det låter fantastiskt. Vad gjorde du där? Vi vandrade några vackra stigar och njöt av hisnande vyer. Ja. Naturen har ett sådant sätt att föryngra andan. Det gör det verkligen. Jag kände mig så pigg efter att ha varit utomhus. Provade du någon lokal mat när du var där? Ja, vi hittade ett mysigt café som serverade läckra hembakade pajer. Det låter härligt. Jag älskar att upptäcka det lokala köket när jag reser. Lektion 4. Sandalernas hållbarhet. När du handlar sandaler, glöm inte att kontrollera hållbarheten. Det är en bra poäng. Jag förbiser ofta den aspekten. Ja, speciellt om du planerar att bära dem för utomhusaktiviteter. Exakt. Jag vill ha något som tål lite slitage. Har du hittat några märken som du litar på för hållbarhet? Jag har hört bra saker om några märken, men jag utforskar fortfarande. Det är värt att ta sig tid att undersöka innan du gör ett köp. Definitivt. Jag vill inte sluta med sandaler som faller isär snabbt. Låt oss titta på recensioner tillsammans, som kan hjälpa oss att begränsa våra val. Lektion 5. Innovativa produkter. Jag lärde mig nyligen om produkter gjorda av återvunnet material. Det låter väldigt innovativt. Vilken typ av produkter pratar vi om?
Det finns till exempel ett företag som tillverkar sandaler av återvunnen plast. Det är intressant. Jag älskar när varumärken fokuserar på hållbarhet. Ja, det är fantastiskt att se hur kreativitet kan leda till miljövänliga lösningar. Jag håller med. Det visar att vi kan minska avfallet samtidigt som vi njuter av kvalitetsprodukter. Exakt. Dessutom uppmuntrar stöd till dessa företag mer innovation. Låt oss hålla utkik efter liknande produkter när vi handlar. Definitivt. Varje litet steg räknas för en mer hållbar framtid. Lektion 6. Jordnötssmörsinnovationer. Har du hört talas om produkten som kallas jordnötssmör? Ja. Det är en klassisk favorit för många. Vad är intressant med det? Det är inte bara jordnötssmör. Den används också i hundratals andra produkter. Verkligen. Som vilken typ av produkter? Till exempel hittade en forskare vid namn Carver sätt att tillverka plast från jordnötter. Det är fascinerande. Jag hade ingen aning om att jordnötter kunde vara så mångsidiga. Ja, det är otroligt hur en ingrediens kan leda till så många innovationer. Det belyser verkligen vikten av kreativt tänkande inom vetenskapen. Absolut. Jag älskar att lära mig om hur vardagliga föremål kan ha bredare effekter. Lektion 7. Att resa måste ses. Jag planerar en resa nästa månad. Det låter spännande. Vilka är dina måste se-sevärdheter på detta äventyr? Jag vill definitivt besöka de historiska landmärkena och museerna. Det är ett utmärkt val. De har ofta så mycket kultur och historia. Ja, och jag ser också fram emot att prova det lokala köket. Mat är en så viktig del av att uppleva en ny plats. Exakt. Jag vill fördjupa mig i den lokala kulturen så mycket som möjligt. Har du gjort några specifika planer för maten du vill prova? Jag har hört att gatumaten är otrolig. Jag vill prova allt. Lektion 8. Hälsa och medicinering. Förutom de som läkaren ger dig är droger bara dåliga nyheter. Det är ett starkt uttalande. Vad menar du med det? Jag tror att många receptfria läkemedel kan ha biverkningar. Det är sant. Det är alltid viktigt att väga risker och fördelar. Exakt. Jag föredrar att fokusera på naturläkemedel när det är möjligt. Jag förstår. Ett helhetsgrepp kan ibland vara mer fördelaktigt. Ja. Allt handlar om att hitta balans och lyssna på din kropp. Jag håller med. Att hålla sig informerad om vad vi stoppar i våra kroppar är avgörande. Låt oss fortsätta att utforska hälsosammare alternativ tillsammans. Lektion 9. Rosor och deras tilltalande. De flesta gillar rosor. De är en så klassisk blomma. Ja, det är det. Rosor växer på buskar och finns i så många färger. Exakt. Varje färg har sin egen betydelse, vilket gör dem ännu mer speciella. Jag älskar hur de luktar också. Doften är helt enkelt fängslande. Ja. De kan lysa upp vilket rum som helst och lyfta humöret direkt.
Har du någon favorittyp av ros? Jag gillar verkligen de klassiska röda rosorna. De symboliserar kärlek och passion. Jag är svag för gula rosor. De representerar vänskap och glädje. Båda är vackra val. Rosor har verkligen ett sätt att uttrycka känslor. Lektion 10. Perfekt picknickdag. Ja, det är perfekt för en picknick i parken. Jag håller med. Vädret är helt rätt och landskapet är vackert. Det är en fantastisk dag att njuta av utomhus och koppla av. Absolut. Har du en favorit picknickplats i åtanke? Det finns ett härligt område vid sjön som alltid är lugnt. Det låter perfekt. Jag älskar att vara nära vatten medan jag njuter av en måltid. Ja, och vi kan ta med lite snacks och en filt att sitta på. Perfekt. Jag kan inte vänta med att packa några läckra godsaker till oss. Låt oss få det att hända i helgen. Jag ser verkligen fram emot det. Lektion 11. Imponerande produkt. Det låter imponerande att du har jobbat med detta i månader. Ja, jag har ansträngt mig mycket för det. Vad tycker du om produkten? Jag är nyfiken. Vad exakt handlar produkten om? Det är en ny app designad för att hjälpa människor att hantera sin tid bättre. Det låter nyttigt. Tidshantering är en så avgörande färdighet. Absolut. Det kan göra stor skillnad i produktivitet. Hur fungerar appen? Den har anpassningsbara scheman och påminnelser för att hålla användarna på rätt spår. Det låter som ett fantastiskt verktyg. Jag kan se att många drar nytta av det. Lektion 12. Kundtjänst. Jag är imponerad av din kundservice. När kan jag checka in? Tack. Du kan checka in från klockan 15:00. Det är perfekt. Jag uppskattar flexibiliteten. Vi vill se till att våra gäster får en smidig upplevelse. Det märks definitivt. Har du några rekommendationer för närliggande sevärdheter? Ja, det finns flera fantastiska platser bara en kort promenad bort. Stor. Jag ska se till att utforska dem under min vistelse. Jag kan ge dig en karta och några broschyrer om du vill. Det skulle vara fantastiskt. Tack för din hjälp. Lektion 13. Inköpslista. Jag skulle vilja köpa en flaska Centrum och 2 tandborstar. Säker. Centrum är ett utmärkt val för dagliga vitaminer. Ja, jag har hört att det hjälper med den allmänna hälsan. Det gör det. Och tandborstar är avgörande för god tandhygien. Absolut. Har du ett specifikt märke i tankarna för tandborstarna? Jag föredrar vanligtvis mjuka borst för en skonsammare rengöring. Det låter bra. Jag kommer att gå för det alternativet också. Bra val. Låt oss gå till hälsogången för att ta tag i dessa föremål. Perfekt. Jag uppskattar din hjälp med min shopping. Lektion 14. Reseplanering. Jag brukar använda en populär resewebbplats. De har ett brett utbud av alternativ. Det är ett smart val.
Det är bra att ha olika alternativ att jämföra. Exakt. Jag älskar att kunna filtrera resultat baserat på mina preferenser. Ja, det gör det mycket lättare att hitta den perfekta platsen. Har du bokat några resor via den hemsidan tidigare? Jag har, och jag hittade några fantastiska erbjudanden på flyg och hotell. Det är häftigt. Jag borde definitivt kolla upp det för min nästa resa. Du borde. Det kan spara både tid och pengar. Tack för rekommendationen. Jag är exalterad över att planera mitt nästa äventyr. Lektion 15. Tågschema. Okej, låt mig kolla tågschemat åt dig. Ett ögonblick. Tack. Jag uppskattar din hjälp med detta. Inga problem. Det är viktigt att veta tiderna. Ja, jag vill se till att jag hinner med tåget i tid. Det verkar som att nästa tåg kommer om cirka 15 minuter. Det är perfekt. Jag har precis tillräckligt med tid för att ta en kaffe. Stor. Har du något favoritcafé i närheten? Ja, det finns en precis runt hörnet som jag älskar. Trevlig. Du kan njuta av en snabb drink innan din resa. Lektion 16. Evolutionsdiskussion. Vi tror att även om survival of the fittest kan vara en bra beskrivning av evolutionsprocessen. Det är också viktigt att överväga samarbete mellan arter. Absolut. Det är fascinerande hur samarbete kan leda till ömsesidiga fördelar. Ja, vissa arter trivs genom partnerskap, inte bara konkurrens. Exakt. Det visar att evolutionen är mer komplex än vi ofta tror. Vilka är några exempel på samarbete i naturen som du har hört talas om? Ja, bin och blommor har ett symbiotiskt förhållande som gynnar båda. Det är ett bra exempel. Naturen lär oss verkligen om balans. Definitivt. Att förstå denna dynamik kan förändra hur vi ser på överlevnad. Lektion 17. Gå ut ur komfortzoner. Det låter genomförbart. Hur kan jag ta mig ur min komfortzon? Det finns många sätt. Att börja smått kan vara ett bra tillvägagångssätt. Ja, jag tror att det skulle hjälpa att testa nya aktiviteter. Exakt. Även något enkelt, som att gå i en ny klass, kan vara fördelaktigt. Det är en bra idé. Jag har alltid velat lära mig dansa. Dans är ett roligt sätt att träffa nya människor och uttrycka dig själv. Definitivt. Jag ska leta efter lokala dansklasser att gå med. Det är andan. Varje litet steg kan leda till större förändringar. Jag är exalterad över att tänja på mina gränser och se vad som händer. Lektion 18. Beachvolleyboll. Jag skulle älska att testa beachvolley någon gång. Kan jag gå med dig? Absolut. Det är en så rolig sport att spela på stranden. Jag har aldrig spelat förut, men det ser spännande ut. Oroa dig inte. Det är lätt att plocka upp och jag ska visa dig grunderna. Det skulle vara jättebra. Jag ser fram emot det.
Vi kan planera en dag när vädret är fint och soligt. Perfekt. Jag tar med lite snacks som vi kan njuta av efteråt. Det låter som en plan. Det kommer att vara ett bra sätt att tillbringa dagen. Jag kan inte vänta. Låt oss få det att hända snart. Lektion 19. Kulinariska äventyr. Har du någonsin testat några internationella rätter? Ja. En gång hade jag en otrolig marockansk tagine som jag fortfarande tänker på. Det låter fantastiskt. Vad gjorde det så speciellt? Blandningen av kryddor var inte av denna värld. Det var så smakfullt. Jag älskar när en maträtt tar dig med på en sådan kulinarisk resa. Exakt. Det är som att smaka på en bit av en annan kultur. Gillar du att prova andra internationella rätter också? Absolut. Varje kök har sin egen unika charm och smaker. Jag skulle älska att utforska fler internationella restauranger tillsammans. Lektion 20. Notera funktioner. Stor. Jag ska anteckna det. Vilka andra funktioner bör jag tänka på? Det är viktigt att tänka på funktionalitet och användarupplevelse. Ja, användbarhet kan verkligen påverka hur effektivt något är. Absolut. Funktioner bör förbättra den övergripande upplevelsen för användarna. Vilka specifika egenskaper tycker du är viktiga? Jag tror att anpassningsmöjligheter och tillgänglighet är avgörande. Jag håller med. Människor uppskattar att kunna skräddarsy sina upplevelser. Exakt. Låt oss brainstorma en omfattande lista över funktioner tillsammans. Det låter som en plan. Jag är spänd på att se vad vi kommer fram till. Lektion 21. USA-rubriker. USA dominerade på 1990-talet tidningarnas första sidor. Ja, det var ett betydelsefullt decennium av många anledningar. Vad stod ut för dig? Jag tror att de tekniska framstegen var särskilt anmärkningsvärda. Absolut. Internets framväxt förändrade så mycket om hur vi kommunicerar. Definitivt. Det påverkade allt från affärer till personliga relationer. Och låt oss inte glömma de kulturella förändringar som ägde rum samtidigt. Rätt. Musik, moden och till och med politik utvecklades snabbt. Det är intressant att se hur dessa förändringar lade grunden för dagens samhälle. Ja, historien formar ofta vår nutid på oväntade sätt. Lektion 22. Resplaner. Ja, vi har en reservation för hotellet. Det är jättebra. När vi landat tar vi en skjutle till hotellet, eller hur? Exakt. Det gör resandet så mycket lättare när allt är ordnat. Jag håller med. Jag känner mig alltid mer avslappnad när jag vet att detaljerna är klara. Har du kollat transferschemat? Ja, den går var 30:e minut, så vi borde inte behöva vänta länge. Perfekt. Jag kan inte vänta med att slå mig ner och börja utforska. Jag också. Vad är det första du vill göra när vi kommer?
Jag skulle gärna kolla in de lokala sevärdheterna och ta lite mat. Lektion 23. Skaffa vänner. Den viktigaste delen i att få vänner är att lyssna på vad den andra personen säger. Absolut. Att lyssna visar att du bryr dig om deras tankar och känslor. Ja, och det hjälper till att bygga en stark grund för alla relationer. Jag tycker att ställa frågor också uppmuntrar till djupare samtal. Exakt. Det visar genuint intresse och hjälper dig att ansluta på ett personligt plan. Har du några tips för att bli en bra lyssnare? Jag försöker alltid hålla ögonkontakt och undvika distraktioner. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det hjälper verkligen att få den andra personen att känna sig värdefull. Jag tror att vara närvarande i nuet är nyckeln till att utveckla meningsfulla vänskaper. Lektion 24. Vandringsförberedelser. Hej! Jag hörde att du snart ska ut och vandra. Behöver du hjälp med att hitta en ryggsäck? Ja. Jag skulle kunna använda några råd. Vad ska jag leta efter i en bra ryggsäck? Tja, komfort är nyckeln. Se till att den har vadderade remmar och en bra passform. Det är vettigt. Jag vill inte vara obekväm på banan. Exakt. Tänk också på storleken. Den ska passa alla dina nödvändigheter utan att vara för skrymmande. Bra tips. Hur är det med fickor och fack? De är viktiga för organisationen, särskilt för vattenflaskor och snacks. Jag förstår. Jag vill vara beredd på en lång dag ute i naturen. Låt oss kolla in några butiker tillsammans för att hitta den perfekta. Lektion 25. Vidskepelse. Jag är inte vidskeplig. Jag tror inte alls på vidskepelse. Verkligen. Det är intressant. Vad får dig att känna så? Jag tror att de ofta är baserade på rädsla snarare än logik. Det är en rättvis poäng. Jag kan se hur vissa kan tycka att de är begränsande. Exakt. Jag föredrar att fokusera på fakta och bevis snarare än myter. Det är uppfriskande att höra det. Tror du att vidskepelse påverkar människors liv? Ibland, ja. De kan skapa onödig oro eller påverka beslut. Jag håller med. Det är bäst att närma sig livet med ett öppet och rationellt tänkesätt. Säkert. Låt oss fira kritiskt tänkande över vidskepelse vilken dag som helst. Lektion 26. Reseplanering. Absolut. Jag ska göra en lista över allt vi behöver för resan. Det låter som en bra idé. Ska vi också överväga att boka boende? Ja, definitivt. Det är viktigt att ha en plats att bo på i förväg. Jag håller med. Det hjälper oss att undvika stress i sista minuten. Dessutom ger det oss ofta bättre alternativ och priser om vi bokar tidigt. Exakt. Har du något specifikt hotell i åtanke? Jag har hört bra saker om några platser nära stadens centrum. Perfekt. Låt oss lägga till det i vår lista och kontrollera tillgängligheten. Jag är exalterad över att planera denna resa tillsammans. Lektion 27. Tacksägelseförberedelser.
Jag dukar. Min pappa snidar kalkonen och min mamma gör såsen. Det låter som en underbar Thanksgiving-tradition. Det är det verkligen. Varje person spelar en speciell roll i förberedelserna. Jag älskar hur familjetraditioner samlar alla under semestern. Ja, och maten är alltid en höjdpunkt på dagen. Vilken är din favoriträtt på Thanksgiving-middagen? Fyllningen är min favorit. Det är bara så smakfullt och tröstande. Jag kan inte motstå en god pumpapaj efter maten. Samma här. Låt oss se till att ha med alla våra favoriträtter i år. Lektion 28. Positiv förstärkning. Definitivt. Ha först tålamod och använd positiv förstärkning. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det hjälper till att bygga upp förtroende för andra. Exakt. När människor känner sig stöttade är det mer sannolikt att de förbättras. Ja, det skapar en positiv miljö för tillväxt och lärande. Har du använt denna metod i ditt arbete? Det har jag, speciellt när jag tränar nya lagmedlemmar. Det är smart. Det kan göra stor skillnad i deras upplevelse. Absolut. Alla uppskattar uppmuntran och erkännande. Låt oss fortsätta att främja positivitet i alla våra interaktioner. Lektion 29. Fruktshoppning. Vilka frukter ska vi få idag? Låt oss köpa äpplen, bananer och apelsiner. De är alla fantastiska val. Det låter perfekt. De är hälsosamma och mångsidiga för mellanmål. Ja, och de kan användas i så många recept. Har du ett favoritsätt att njuta av dessa frukter? Jag älskar att göra smoothies med bananer och apelsiner. De är så uppfriskande. Det låter läckert. Äpplen är bra för mellanmål när du är på språng. Absolut. Dessutom är de perfekta att baka också. Jag kan inte vänta med att njuta av alla dessa frukter. Låt oss gå till marknaden. Lektion 30. Hålla alla uppdaterade. Det är viktigt att rapporter håller alla uppdaterade om våra framsteg. Absolut. Att ha tydlig information hjälper hela teamet att hålla sig i linje. Vilka strategier kan vi implementera för att säkerställa att alla är informerade? Vi kunde sätta upp regelbundna möten och skicka ut veckouppdateringar. Det är en bra idé. Konsekvens är nyckeln för effektiv kommunikation. Ja, och vi kan använda digitala verktyg för att effektivisera rapporteringsprocessen. Jag håller med. Tekniken kan hjälpa oss att dela information snabbt och effektivt. Dessutom låter det teammedlemmar ställa frågor och ge feedback. Exakt. Öppen kommunikation främjar samarbete och förtroende inom teamet. Lektion 31. Konstnärliga intressen. Det låter intressant. Vilken typ av saker gillar du att rita? Jag tycker mest om att skissa landskap och naturscener. Det måste vara vackert. Har du en favoritplats du drar ifrån? Ja, det finns en park i närheten med fantastisk utsikt som inspirerar mig.
Jag kan se hur det skulle vara en fantastisk plats för kreativitet. Absolut. De växlande årstiderna erbjuder så mycket variation. Har du någonsin funderat på att visa upp ditt arbete? Jag har. Jag skulle älska att delta i en lokal konstutställning en dag. Det skulle vara ett fantastiskt tillfälle att dela med dig av din talang. Lektion 32. Utredningskritik. Kritiker av Dublinutredningen har anklagat den för att vara lite mer än en statlig inkvisition. Det är en allvarlig anklagelse. Vilka är de huvudsakliga bekymmer de har? Många anser att det saknar transparens och rättvisa i sina processer. Jag förstår. Det är avgörande för förfrågningar att upprätthålla allmänhetens förtroende och trovärdighet. Exakt. Utan det kanske resultaten inte tas på allvar. Vad tror du kan förbättra situationen? Att implementera tydligare riktlinjer och tillåta allmänhetens deltagande skulle kunna hjälpa. Det är bra förslag. Att engagera samhället är viktigt. Ja, det främjar en känsla av ansvarighet i processen. Lektion 33. Kontrollera boardingkortet. Vet du vilken grind vi måste gå till? Låt mig kolla vårt boardingkort. Den borde ha informationen. Det skulle vara till hjälp. Jag vill se till att vi inte missar vårt flyg. Det är gate 12, så vi har lite tid att ta ett mellanmål först. Perfekt. Jag skulle kunna ta en snabb bit innan jag går ombord. Ja, det finns ett café i närheten som serverar goda smörgåsar. Låter bra. Låt oss gå dit efter att ha checkat in. Absolut. Jag ser fram emot en god måltid innan vår resa. Jag också. Det är alltid skönt att koppla av lite innan man flyger. Lektion 34. Intensiva övningar. Och huvudövningar kan vara ganska intensiva. De kan verkligen utmana ditt fokus och din koordination. Definitivt. Hur brukar du närma dig dem? Jag gillar att börja långsamt och sedan gradvis öka svårigheten. Det är ett smart sätt att bygga styrka utan att överdriva det. Ja, att lyssna på din kropp är avgörande under alla träningspass. Har du testat några specifika huvudövningar som du rekommenderar? Jag har upptäckt att balansträning verkligen hjälper till att förbättra den övergripande stabiliteten. Det låter fördelaktigt. Jag måste införliva det i min rutin. Lektion 35. Blossom Festival. Vi har en blomningsfestival i min stad varje vår. Det låter härligt. Vilka aktiviteter har du under festivalen? Det finns blomsterutställningar, musikuppträdanden och lokala matförsäljare. Det låter fantastiskt. Jag älskar festivaler som hyllar naturen. Ja, det är ett bra sätt att föra samman samhället. Deltar du i något av evenemangen? Jag brukar hjälpa till att organisera blomsterarrangemangen till utställningarna. Det är underbart. Det måste vara givande att se ditt arbete visas upp. Det är det verkligen. Och mina grannar älskar att plantera pelargoner till evenemanget.